Okej, multiplikatorn. Vad är multiplikatorn för någonting? Multiplikatorn är den totala effekten på BNP av en chock delat med chockens storlek. I ekonomin ovan är chockens storlek 200 kronor. Det är tappet i efterfrågan på den där ödesdigra måndagen. Men vad är multiplikatorn? Vi ska se. Vad är den sammanlagda effekten på BNP? Ja, i den här modellen, om vi tar den bokstavligen, är den sammanlagda effekten oändligt stor om vi inte gör något. För BNP går ner till 800 kronor per dag och sen är den fast där. De där 20, de kommer aldrig få något jobb igen. Så multiplikatorn, den är oändligt stor. För över lång tid så tappar vi hur mycket BNP som helst. Liksom det är 20-200 per dag gånger ett oändligt antal dagar. Okej, så i den här ekonomin, en chock kan liksom skifta ekonomin från ett läge till ett annat mellan olika produktionsmängder. Vilket är ganska konstigt. Okej. Och vi ska förstå längre fram att det här är konstigt. Det är inte så det funkar i verkligheten. Men vi kan ändå lära oss viktiga saker av den här modellen. Okej. Det var den.